Är det många rötter och smakar att komma ihåg? Nej. Nej. Det är bland det enklaste som finns. Det är framåt och bakåt. Det är pådraget, alltså regulatorn. Det är broms. Sen är det vattenståndsglaset. Då har man en visare som visar lägsta vattenståndet. Vars var fram och back, sa du? Det här. Okej. Okay. Det är fyllningsgrad och hur mycket ånga man ska ta in i cylindern. Det är varmt och gott här. Det är jättevarmt. Vad ska man tänka på när man är där? Ja, du ska tänka på att du har jämn fyr. Det måste, alltså kolet måste ligga helt jämnt över. Man får inte ha någon gubbe och inte något hål, som det heter. Det gäller att titta på färgen på fyren hela tiden. Kommer Sven idag? Ja, det är torsdag. Ja. Ja. Där ska vi prata. Hur många är ni som jobbar på en trafik då? Ja, vi kan rulla runt. Vi kan säga 2, 3, 4. 5 kan vi rulla runt på, men 6, 7 behöver. Då blir det lindrigt, om man säger så. Och här är 2 på loket. Minst 1 på tåget. Och så 1 här på stationen. Vad är det du smörjer för någonting? Jag smörjer ju hela rörelsen, kan man säga. För att det ska klara av hela dagens trafik. Det har ju stått och blivit torrt under natten. Vad sa du?
vad jag gör. Det är inte oklart vad han säger. Jo, jag tror det. Ja, det